Ja, fan, vi håller på med. Ja, det var verkligen inte meningen. Men nu ligger du jävligt illa till. Ja, det gör jag. Det gör jag, det ska jag inte sticka under stol med. Men du kan sticka härifrån! Ja, fan, vi håller på med. Ja, de söp mig under bordet. Ja, nu ligger du jävligt illa till. Mm. Jävla alkemist! Det heter alkemisten, jävel!